Hej och välkomna till Miss Evil Knits avsnitt 6. Idag är det lördag. Solen strålar från en klarblå himmel. Jag har varit ute och cyklat en sväng i det fina vårvädret. Sett tussilago och lite andra blommor som dyker upp i vägkanterna. Det är förvisso en ganska kylig nordlig vind som blåser. Så jag är lite frusen just nu. Sitter och värmer upp mig igen. Men jätteskönt ute. Jag ser att det är många människor som är ute och promenerar. Och passar på att lapa lite sol. Och det känns väldigt skönt att just vara ute. Och åtminstone låtsas att allt är normalt. Men det är det ju inte. Bara att slå på radion eller öppna en tidning så ser man ju att det stormar i hela världen. Covid-19 och allt som har följt i dess fotspår har, ja, det är ju någonting som vi aldrig har skådat. Men jag tänkte faktiskt inte prata så mycket om det. Det pratas tillräckligt i alla former av medier om covid-19 just nu. Så det här tänkte jag bli, att det här skulle bli ett coronafritt avsnitt. För att vi behöver nog alla slappna av lite grann och tänka positiva tankar. Så det ska vi hålla på med idag. Så skål för det. Det är te, trots att det är lördag. Kanske ta någonting starkare ikväll. Då så. Vi börjar. Vad har jag på mig? Ni som såg förra avsnittet om Islands tröjor, ni känner säkert igen den här. Det här är Skogafjäll av Diana Walla. Och den är stickad i, jag ska försöka resa mig upp tänkte jag. Jag har stickning i knät. Den är stickad i Lama Uld av Camarose. Och jag tog med mig ett nystan. Där har vi det. Det här visade jag inte upp förra gången. Lama ull av Camarose. Och just den här färgen som jag har i den här tröjan, den röda färgen, den heter Bordeaux. Jag har också det som är rosa och grått. Det är Malabrigos garn som heter Worsted. Ett merino ull. Så lama och ull blandat och sen merino ull. När jag stickar den här så ville jag göra en feminin islandströja. Så jag har en liten vidare urringning med I-cord-kant. Jag har ganska smala ärmar som egentligen inte har minskat någonting. Vilket gör att ner i handleden så är den ganska vid. Ingen resår utan också där då. En I-cord-kant och så la jag till lite mönster längst ner. Och det gjorde jag även då längst ner på själva kroppen. Och jag har varit ganska, jag vet inte om det syns, men jag har gjort den här intagningen i midjan ganska mycket för att få den väldigt då figursydd. Så ja, jag tror jag har lyckats hyfsat bra. Den är fortfarande lite stor i ryggen. Jag måste hitta ett bra sätt att sticka såna här oktröjor utan att få den här att de blir alldeles för stora i ryggen. Jag tror att jag kan nog flytta har ludd i näsan. Jag kan nog flytta masker ifrån ryggen ut på i axlarna och ärmarna. För de brukar bli lite tajta för mig. Så ja, jag får nog jobba med det här. Men annars är det ett väldigt trevligt mönster. Och det går ju som ni ser att göra lite mer feminint. Och när man ser mönstret i original eller det uppstickade original så är det mer som en ganska så här skogströja. Den heter ju Skogafjäll. Så det är det jag har på mig idag. Känns ganska skönt och jag försöker få upp lite värme. Vad stickar jag på då? Ja, i förra avsnittet, plocka upp den, så sa jag att jag var sugen på att sticka Felix pullover. Inte Felix cardigan, för jag är inte riktigt en koftmänniska. Utan Felix pullover. Och
Jag funderade lite grann på om jag skulle sticka det i plötelåpe eller om jag skulle välja någonting annat av det som fanns här bakom mig. Och valet föll på ett Malabrigo worsted, alltså det som jag har här uppe i den här färgen som heter Watergreen. Jag kommer lite närmare. Och den här är, ja, jag nämnde det nog förra gången, men den är fantastiskt mjukt. Och som ni ser så är den entrådigt spunnet. Så den är jätteskön. Och jag la upp det här i söndagskväll. Han vill sticka ungefär halskanten då. Men den är en väldigt snabbstickad tröja. Så jag har kommit upp, så jag har delat för ärmarna. Och titta här, jag har stickat en hel ärm. Där ligger ett nystan där inne, därför är den lite knölig. Det blev en ganska smal ärm. Jag vet inte varför jag får det. Men den är tillräckligt. Och jag tror att den här kan bli väldigt skön att ha. En sån här tröja som är egentligen, som inte har någonting annat än en sport-BH under. Och jag har kommit en bit på den ärmen också. Så, ja, en väldigt trevlig tröja. Och den här raglankanten, den gör att det blir väldigt enkelt att sticka just den raglankanten. Man glömmer inte och missar inte. För många gånger när man ska sticka en raglankant så är det att man ökar varannat varv i början. Och sen blir det var tredje eller fjärde varv, och där brukar jag alltid tappa bort mig. Så den här var bra. Och smidig att göra. Jag har en tubular cast on på här. Och i, ja, jag skulle göra en tubular avmaskning. Men jag vet inte riktigt vad det blev. Jag tyckte jag gjorde som jag alltid brukar göra. Så det blev något annat. Det gäller bara att jag hittar, kommer ihåg det här konstiga sättet att göra det på den andra ärmen också. Men den har samma funktion i vart fall. Elastisk. Så jättekul tröja faktiskt att sticka. Jag har nog totalt 5 såna här nystan. Jag har använt 2 hittills. Och jag ska nog försöka sticka den. Originalet är ju en crop top, så den är ganska kort. Men jag ska nog försöka sticka den lite längre. Så jag kan ha den som en sån myströja och dra på sig här hemma. När man kommer hem från jobbet och tar på sig mysbyxorna. För det här är ett så himla skönt och mjukt garn. Kan verkligen rekommendera det. Garnr.se, de säljer det garnet. Och de har den här färgen också. Det är färg 83. Water green. Och den är härligt mintgrön. Och som ni ser så blir den ju lite melerad. En utmaning med att sticka med de här handfärgade garnerna, det är ju alltid det här att nystanen kan skilja sig lite grann. Så vad jag gjorde när jag började då sticka själva oket, det var att efter ett tag så började jag varva 2 nystan. Jag håller på med den lilla nystan som låg i ärmen. Så jag varvade 2 nystan. Och sen så fortsatte jag då med det nystanet jag hade mest garn kvar på, ut på ärmen. För då hade jag ju redan gjort en själva form av övergång här, så att då var det ju där. Och det som jag har lite mindre kvar på, det som ligger här i då, den kommer jag fortsätta med ner på kroppen. Och sen börja varva in ytterligare 1 nystan. Och sen valde jag det nystanet som var mest lik det som jag då hade på den här ärmen. Som jag tog på den. För att då försöka att det inte blir den här. För det kan ha en tendens att bli en väldigt tydlig kant. Just när man, där man delar av för ärm och kropp. Att man fortsätter ner på kroppen. Och sen så har man lite annan nyans då på det garnet som blir ärmarna. Så det är en liten utmaning. Men jag tycker nog att jag har fått till det bra. Det brukar synas ganska bra i kameran. Så jag ser väl inga direkta
gränser eller kanter. Så det här, vem vet, jag kanske blir klar med den här i helgen. Definitivt nästa avsnitt. Så Felix Pullover av Amy Christophers. I Malabrigo Worsted. Så den har jag. Den tredje programpunkten, det är vad är jag klar med? Och förra helgen så visade jag upp att jag stickade på en nittelång som Beatrice Olsson som har Nitricious hade startat. Som bara gick över helgen. En gratis nittelång som hette Freja Sock Nittelång. Och den hoppade jag på. Och jag är klar med de sockorna. Det här är en socka som stickas uppifrån och ner. Den börjar med 2x2 resår. Och sen fortsätter resåren på den bakre halvan av strumpan. Och sen är det en lite speciell häl. Oj, där ramlar allt. Om vi försöker... Oj. Hur gör man det här? Oj, det syns. Jag ska inte ha så spräckligt garn. Men i vart fall, man gör en liten ökningar för att få det se att det är lite mer aviga masker där. Oj, det var inte en bra. Och sen är det en speciellt sätt att sticka ihop det där. Det här ser ni att det kommer ju då resårstickningen och sen så blir det ihop. Och det här är inte sytt ihop utan det är stickat ihop genom att man stickar två tillsammans eller slip slip knit. Så väldigt kul sätt att göra hälen på. Jag har aldrig gjort den tidigare. Så det var det som gjorde att jag blev intresserad att hänga på. Och den tekniken är även använd då fram i tån. Där man också, istället för att bara dra, göra en ring och dra tråden igenom. Och istället för att då göra så kallade kitchener stitch. Så har man också gjort det här som man då gör från avisidan. Och så här, stickar ihop egentligen. Det är inte att likna vid ett three needle bind off. Där man egentligen stickar. Ja, det får ni googla om ni inte vet vad det är. Det är svårt att visa. Men ett väldigt spännande sätt att konstruera en strumpa. Tyvärr så är passformen inte särskilt bra för mig. Den har en... Jag tycker att den har en liknande passform som den som, det som kallas för flygelhil. Och den passar inte mig. Jag vill ha en häl som är mer definierad. Och som har en bättre... Ja, men den sitter åt, det blir bättre hälgrepp. Den här blev för stor över det här partiet kan man väl säga. Men jag ska se om jag kan använda den här tekniken på det sätt som jag gillar att sticka sockor. Jag tänker särskilt på, jag har inte testat det här med afterthought heel eller istickshäl ännu. Mest för att jag kan sy såna här maskstygn eller kitchener stitch. Men jag tycker att det är lite omständigt och det är ytterligare ett moment och jag vill renodla. Men det här sättet att sticka ihop, det tror jag skulle faktiskt kunna funka riktigt bra med en sån istickshäl. Så det kanske jag ska experimentera i. Vi får se. Så sockan Freja av Beatrice Olsson, Nitricious. Och garnet som jag har använt, det är ifrån Varbergs ull och garn, heter hon nog fortfarande. Som jag köpte på syhantverksfestivalen. I färgen Tropical Waters. Det ser man ju att det är. Så det är vad jag har stickat klart. Vad har vi sedan då? Jo, lite inköp. Jag håller uppe tempot bra här, tror jag. Jag har faktiskt... jag har handlat lite saker. Passa på nu. Det är ju... många småföretag som går hårt i de här tiderna. Så jag har möjligheten att köpa från svenska
småföretagare som gör olika produkter och eller handfärgar garn. Och jag beställde lite sockgarner, naturligtvis, från Nutritious i två olika garnbaser. Den första garnbasen här heter M-sock och det är merino. Merino och nylon. Och färgen som jag har är ostron. Den här. Riktigt läcker. Så den här vill jag snart nysta upp. Och ni ser, den heter då M-sock i färgen ostron. Så den här är riktigt läcker. Jag har den här färgen, nu rullar saken omkring, i den andra garnbasen som jag har här, som heter mosock. Och det är mohair och sock. Och det är då blandad merinoull, nylon och mohair. Och jag har den i tre färger. Den första färgen heter curry. Där ser ni mosock och i färgen curry. Titta, visst är den läcker. Sen har jag färgen som heter ljus grello. Grello, om ni har missat det, det står ju för grey och yellow. Och är ju en väldigt populär färgkombination just nu. Och det här påminner ju lite grann om lava som växer på sten eller på björkar. Så, ljus grello. Och sen har jag även färgen Bohusläns granit. Som också är i den mosock, mohairsock garnet. Bohusläns granit. Jag visade det här i avsnittet där vi pratar om mohair. Mohair kommer ju från angora geten och det är en väldigt slitstark fiber. Och av den anledningen så används den också då i, ja men i mattor och textil, alltså i tyg som används till exempel på soffor som används i utrymmen så här offentliga miljöer där det slits mycket. Så det är en väldigt intressant fiber att ha just i sockor. Så det ska bli spännande att se om det blir väldigt slitstarka sockor. Jag har inte stickat i det här garnet ännu. Även om jag haft en härva liggandes i min socklåda där ett tag. Så de köpte jag av Nutritious. Och jag passade även på att beställa lite mohair. Jag var ju lite sugen på att sticka den här Felix Pullover i Plötelopi tillsammans med en tråd mohair. Men jag hade ingen bra mohair hemma i den färgen. Så jag har köpt mig en som heter här, den här grå färgen. Och den här färgen heter Älvorna dansar. Och bara det. Ja, det gick inte att motstå. Så jag har tre av de här härvorna. Så 150 gram totalt. Och det här är kid mohair och silke. Och ja, det är inte riktigt samma. Den är lite kallare. Men jag ska testa och se om det blir fint tillsammans. Vad tror ni? Ska vi blanda de här? Eller ska vi hitta på någonting annat med? Älvorna dansar. Så den här också inhandlat mosi, mohair, silk i lace tjocklen ifrån Nutritious. Vad ska jag göra av de här nu då? Så det har jag införskaffat. Matat mitt garnförråd med. Sen har jag också köpt projektväskor. Jag har inget bord framför mig utan allting ligger på golvet. Därav att jag måste böja mig ner hela tiden.
Det finns en tjej som kommer från Israel men som bor i Sverige. Och hon har ett företag som heter, vad heter det? Yale and the Bags. Och hon syr jättefina projektväskor. Och jag har en sen tidigare. Den här. Som jag också köpte på syhantverksfestivalen. Och det är nog den projektväskan jag använder mest. För den är en precis lagom storlek. Och tillräckligt stabil och slittålig men samtidigt mjuk och formbar. Det låter helt fantastiskt. Så jag tänkte, jag köpte på mig ytterligare. Och vi kan börja med den minsta. Här får jag nog inte plats med någon stickning. Den ser ju jättestor för den fyller upp hela det här. Men om jag jämför med min hand här då, så ser ni ungefär hur den står det. Jag har ganska stora händer förresten. Så det här tror jag kan vara bra att ha lite, det är bara en liten väska. Lite småsaker. Som kanske kan få plats i en större projektväska. Och hon har ju den tekniken. Alltså det är ju en form av lapptäckesteknik. Som hon använder små stuvbitar och syr ihop. Och det är ganska... det är någon lin-bomullsblandning. Så den är ganska tålig. Det är inte något silk-organza, någonting sånt där. Det här tål att användas. Mellanstorleken ser ut så här på ena sidan. Och lite mer neutral på andra sidan. Och den här har en fyrkant i botten. Och här får ett 100 grams nystan plats utan några problem. Tillsammans med kanske till och med två och lite andra saker. Så det här tror jag kommer att bli min suck-projektpåse. Och sen den stora varianten ser ut så här. Och då får vi jämföra med handen. Så den är ju säkert 4 gånger så stor som den första som jag visade. Inte någon direkt fyrkant i botten. Och den har också då en liten ficka här inne som man kan stoppa några små saker i. Men en enkel, snygg design. Och ja, de här känns ganska stela just nu. Men jag vet erfarenhet från den andra jag har att det här kommer att mjuka upp sig. Och jag tycker de är jättefina. Och de är ju helt unika. Det finns ju inte två som är likadana. Så det kan jag tipsa om. Yale and the Bags. Och jag är inte sponsrad. Jag betalar alla mina saker själva. Jag vill inte bli sponsrad. Så är det med det. Så det är mina inköp som jag har gjort. Då är väl de egentligen fasta programpunkterna avklarade. Och det är dags för veckans tema. Och vad är det då? Jo, om ni tittar där. Så är det ganska tomt i den hyllan där jag brukar ha mina stickböcker. För de ligger där nere på golvet. Så temat idag det är stickböcker. Och det har ni kanske några hemma. Eller funderar på att skaffa er några. Och varför skaffar man sig en stickbok istället för att bara köpa mönster på Ravelry? Dels kan det vara för att en del mönster bara finns att få tag på i böcker. De finns inte att ladda ner via Ravelry eller någon annan sida. Utan de måste köpa antingen som ett häfte eller som en bok. Men jag tror många gånger så köper man en stickbok för att man vill ha... Det blir en inspiration, det är någonting att ta på, bläddra i och... Kanske inte för att man vill sticka alla mönster, men just den inspirationsdelen i det. Och sen kan böcker också vara ganska bra när den är samlad i en sån instruktionsbok. Som att lära sig sticka eller lära sig göra olika saker.
Och då är det också bra att ha informationen samlad. Det är enkelt att bläddra fram och tillbaka. Så det är väl åtminstone vad jag ser med syftet med att ha en bok. Ska jag bara sticka en tröja som jag vill ha? Ja, men då är det ju ganska enkelt att bara ladda ner ett mönster. Men boken fyller ju ett större syfte än att bara vara en mönstersamling. Vad vill jag ha ut av en bok? Jag vill ha den en bra storlek. Det ska vara ju behagligt att bläddra i. Det ska vara lätt att slå upp en sida utan att det bara ramlar ihop. Så en rejäl bok. Och ett exempel som jag har som jag tycker är en bra bok, det är ju den här 52 Weeks of Socks. Av Line har gett ut den. Och den är ju som det låter 52 veckor, 52 olika sockmönster i. Men jag tycker att den här är en bra storlek. Den är inbunden. Bläddrar jag upp den så behåller den uppe här. Och den är snygg. Den är rejäl. Köper jag en rejäl eller en bok, då vill jag liksom ha en bok. Inte en pocketbok. Det finns ju också häften. Och de fördelar med det. Vi har här. Den här har jag också visat tidigare. Stina Marias favoriter. Fördelen med ett häfte är att det kan vara mycket enklare att ta med sig. En bok tar jag ju knappast med mig. Även om jag sticker ett mönster i den. Då får man ju fotografera av. Eller dra en kopia. Eller skriva ner. För att få med sig det, eller använda bara när man sticker hemma. Så det är ju nackdelen med en bok. Att det är ganska svårt att... Ja, man stoppar inte ner det i projektväskan. Precis. Det jag också vill ha av en bok. Nu ska jag ta bort den här lilla kanten som sitter fast där. Det är ju lite grann funktionen i den. Jag tycker om när det finns... som ni ser där. Vi har ett... bokmärke, en sån snöre som ligger där jag då direkt kan bläddra upp till en sida som markerar var jag är. Det är också jättebra om det finns en flik, till exempel när det är på insidan av omslaget eller någonting, att man har en plats som är lätt att komma åt där alla förkortningar finns samlade. Så att det, och att det ska vara lätt att hitta i boken, men just de här med en någon form av bokmärke, att jag kanske till och med kan vika ut en sida eller en del av ett liten en flik med alla förkortningar, så jag slipper hålla på att leta i boken efter sådana saker som jag behöver ha hela tiden. Sånt tycker jag, så att det finns en liten, man har tänkt till lite grann på hur man har konstruerat själva boken i sig då. Visst, den blir en liten dyrare för tryckningen, men för mig som läsare så blir det ju så mycket enklare. En bok består ju oftast av mycket bilder. Och där vill jag ju, lite grann beroende på vad det är för typ av bok. Är det en instruktionsbok, då ska det ju vara bilderna framför allt vara väldigt instruerande. Och då är det ju också bra att ha såna här bilder, se om jag kan hitta någon. Ja, men en väldigt, hur ska jag säga, att de är ritade bilderna för att visa tydligt. Jag ser alla maskor och hur det är konstruerat, gärna med lite olika färger och pilar. Så att jag förstår vad det är jag ska göra. Men samma sak när det är den här typen av, där det är en mönsterbok. Att det finns en balans mellan... Jag vill säga, inspirerande bilder. Vi kan hitta något. Ja. Det här tycker jag är, det här är såna klassiska inspirationsbilder. Men det måste ju balanseras mot en tydlighet i vad det egentligen är jag stickar. Så att det finns närbilder på olika projektet. Så att jag inte bara behöver se det som är gömt bakom någon grässtrå och blommor. Och på, alltså
Det måste vara en bra stor bild där jag ser vad det är jag stickar. Och jag tycker att den här line, här tycker jag också, det är en bra bild. Jag ser lite grann av hälen, jag ser hur tån är konstruerad, vad det är för mönster. Så jag ser de sakerna jag är intresserad av. Jag tycker det blir väldigt jobbigt när jag har en bok som är en mönsterbok. Men det är nästan bara såna här inspirationsbilder och inga riktiga närbilder. Då har jag ingen aning om vad är det egentligen jag ska göra. Så bilderna tycker jag är jätteviktiga. Och det, ja, som sagt, det måste vara en balans mellan de här inspirerande bilderna men också de som hjälper mig att förstå vad det är jag ska göra, hur det färdiga plagget ser ut. Diagram och själva textbeskrivningar brukar oftast inte vara något problem. Självklart så kan det ju språket vara konstigt och jag är ju van vid engelska. Jag läser de flesta av mina mönster på engelska. Jag är van vid de engelska förkortningarna. Det brukar vara ganska enhetligt. Svenska förkortningar, det känns inte som att det riktigt finns en standardisering i det. Och då är det ju jätteviktigt att det finns då en förkortningslista. Men diagrammen i böckerna tycker jag kan, om de jag har, skiljer sig många gånger ganska mycket. Jag vill ju ha ett, vi har något väldigt enkelt, ja men här, nu ska jag inte visa för mycket. Men här är en väldigt rent diagram. Där det är tydligt att se, det är så här, riktigt väl dragna linjer. Det är tillräckligt stort för att jag inte ska behöva använda någon form av förstoringsglas. Och man blandar inte... det blir inte för mörk bakgrund på det. Har man ett mönster som visar flerfärgstickning, ja, då är det också bra att det är tydlig kontrast mellan de färgerna. Oftast liksom, det är bra om det är vitt och grått, även om man egentligen kanske i själva verket så kan man använda då andra färger. Men att det är bra kontrast mellan färgerna, så det blir enkelt att se. Men har man då en mörkgrå ruta i diagrammet, så får det ju inte vara ett svart streck i som visar att det här ska vara avid eller det här maskan ska man lyfta eller det ska vara en vriden maska eller någonting. För då kommer det vara jättesvårt för mig att se att det faktiskt är ett svart streck i en mörkgrå ruta. Och det har jag, ska jag visa en bok som jag har just den biten i. Så det tycker jag kan bli lite olyckligt. Då har korrekturläsningen inte riktigt lyckats. Utan många gånger tycker jag att det är bra att istället för att... Men alltså är det... alltså strukturmönster. Att istället för att använda någon form av färger, kodning eller någonting. Att man har ju då... Det är vit ruta med prickar i. Eller sneda streck. Eller streck rakt. Eller vad det nu är. Men att det finns en tydlighet. Och som ni ser att det är stort och inte något plottrigt. Har jag någonting mer? Ja, det som också tycker om med böcker, det är ju, även om jag är ganska erfaren nu, men jag tycker det är bra, dels att det ska finnas ett bra register i början, så jag vet vad som finns i boken. Det ska finnas en, eller inte register, innehållsförteckning i början. Det är jättebra att det finns ett register i slutet också, så att om det är vissa saker, framförallt om det är en instruktionsbok, så att jag kan snabbt hitta var jag kan hitta någonting. Sen så brukar det många gånger finnas som en liten stickskola i boken. Eller garnskola, eller alltså någon form av utbildande del. Är det en bok med mycket flerfärgstickning, ja men då kan det finnas då ett tips på hur man tänker med man håller trådarna, hur det här med dominans funkar och så vidare och så vidare. Så det tycker jag är en jättebra del. Jag tycker också att det behöver finnas en tydlighet när det gäller garnet, som det rekommenderade garnet. Jag gillar inte böcker där det står att ja, men här är det Rauma finull.
eller helst oftast då kanske något garn som jag inte ens kände till, det svarta fårets någonting. Utan att det samtidigt då skriver ut att ja, men vad är det för sträckning på det här garnet? Alltså hur många meter per 100 gram? Vad är det för material som garnet är gjort av? Så att jag kan hitta ett alternativ. För det har vi sett ibland att ja, men den är så inriktad på ett specifikt märke som kan vara svårt att få tag på. Och får jag då inte en guidning? Vissa böcker har gjort det jättebra att de har i slutet av boken då en beskrivning av de här garnerna som de har använt och då ger tips på vad man kan ersätta det med och liknande. Och har man använt väldigt specifika garner så är det också bra att det finns tips på var man kan inhandla de här. Så att man inte då själv behöver leta det. Så en bok som är skriven för läsaren, det vill jag ha. Och inte en bok som är skriven för författaren. Det är väl egentligen det lite genomgående. För det är ju jag som köper boken som ska ha behållningen. Författaren får ju förhoppningsvis en ekonomisk behållning av det hela. Förutom den tillfredsställelsen som det är ju att faktiskt ge ut en bok. Vad jag tänkte göra nu, det är ju att faktiskt presentera några av de böckerna som jag har i min bokhylla, som jag tycker är trevliga. Jag måste väl erkänna att jag har inte läst alla böcker från perm till perm. Och ja, det finns mycket fortfarande att utforska i böckerna. Men jag tänkte att det kanske jag kan få hjälp med av er. Men lite tips i vart fall. Så vi ska ta första högen här. Okay. Så ska vi börja med en bok av Ulla Engqvist. Detaljer som gör skillnad. Och det här ska jag väl erkänna. Att jag inte heller har läst så jättemycket med i den. Men här är ju, om man tittar på. Det här är ju en jättebra bok. Kanske inte för nybörjaren. Men för den som har kommit har stickat lite grann och vill nå lite mer perfektion i alla detaljer. Den heter ju Detaljer som gör skillnad. Och om man tittar i innehållsförteckningen här då, så är det ju val av garn, det är val av stickor, sticktäthetsprov, uppläggningar, avmaskningar, kantmasker, restorstickning, ökningar, minskningar och så vidare och så vidare. Så det är mycket av de här grunderna. Och det ger exempel på olika typer av minskningar. Hur de ser ut och hur det blir. När man en minskning lutar åt olika håll. Jag har en ganska bra som visar på uppläggningar och avmaskningar. Det är väldigt enkelt här att visa på just det här att få att uppläggning och avmaskningen matchar varandra. Och ger då liksom tips på hur de olika typerna av uppläggningar och avmaskningar som finns. En bra sak som finns i den här. Det är ju att det finns just den här fliken med alla förkortningar och lite beskrivningar. Så att den är enkel att ha utvikt när jag håller på att bläddra i boken. Så det här tycker jag, det här är en jättebra service för mig som läsare. Det som jag vill kanske inte riktigt... Jag måste säga, den här boken är ju, uppfattar jag framförallt, inriktad mot att du monterar dina plagg. Det som jag brukar kalla det svenska sättet att sticka. Att man stickar delar och sen syr ihop det. Och så stickar inte jag. Men det känns lite grann det jag har bläddrat i. Att det är det som är grunden i det hela. Men fortfarande så finns det ju mycket saker man kan använda sig av. Just till exempel när det handlar om de här. Alltså hur gör jag snygga uppläggningar, avläggningar, avmaskningar. Minskningar, ökningar. Hur gör jag så att resåren blir snygg? Vad finns det för olika sätt?
Så en bra uppslagsbok eller instruktionsbok är ju det här för den som vill ta det till nästa nivå. Så Ulla Engqvist, och hon är en sån virtuos när det handlar om stickning. Och den här är utgiven av Hemslöjdens förlag. Jag kommer göra så att när jag skriver här nere så är det framför allt bokens titel och där det finns en författare så anger jag det. Men jag kommer inte att ange förlag och nummer och sådana här grejer. Utan enklast är just för er sedan att googla på någon av de här olika bokföretagen. Bokus, Adlibris, Hemslöjden har ju ett förlag där de säljer en hel del av de här. Akademibokhandeln tror jag väl också. För en del stickböcker. Så får ni se om ni hittar det någonstans. Eller leta på biblioteket såklart. En annan, vad man ska kalla det för, instruktionsbok. Det är Sticka mönster. Här. Som ni ser då. 200 nyskapade motiv att motivera eller inspireras av. Och det är precis som det låter. Här i finns massor av, lite något roligt. Ja, men vi har allt ifrån väldigt basic mönster, flerfärgsmönster till hästar och flodhästar. Och rymdskepp till, hundar och björnar. Så här är ju men egentligen flerfärgsmönster att kunna inspireras av. Och i slutet av boken så finns det ett antal plagg som man visar hur man då kombinerar de här delarna. Och det finns också lite tips på just hur man stickar flerfärgsmönster, har jag för mig i vart fall att det fanns med. Och hur man då kan använda och tänka. Så den här är en... Precis. Hur man håller garnet och hur man väljer färger ihop med hur de funkar. Och man ska titta på färgdominansen. Och hur man håller det. Så här har vi en liten stickskola. Det finns en massa mönsterbibliotek. Och sen tips på hur jag kan använda mig av mönsterbiblioteket. Så här tycker jag är en bra bok. Också en bra basbok att ha. Med massa roliga och fina mönster som man då kan antingen ta rätt av. Och då menar jag mönster, då är de här olika diagrammen, flerfärgsmönstren. Som man kan ta rätt av eller bara inspireras av när man stickar någonting eget. Och det kan ju vara om man är inne i hönsestrick. Så kan det här vara någonting. Spännande att titta på. Då går vi över på böcker som är mer mönsterböcker med inslag av inspiration. Och vi fortsätter med flerfärgsmönstret. Och där har vi en riktigt klassisk bok av Erika Åberg. Sticka varmt och mönstrat. Och här i finns ju ett massor av olika. Det här är ju första uppslaget. Och här finns ju då tröjor, sockor, vantar till både barn och vuxna. Och här finns det både mycket inspiration. Jag kan titta bara på här. Massa sockor. Fina inspirerande bilder och också då detaljbilderna så att jag faktiskt förstår vad det är jag stickar. Här är en typisk inspirationsbild och sen har vi då mer en detaljbild eller så att jag ser hur tröjan ser ut när den är klar. I den här boken däremot så har jag ju här har man ju liksom mönster. Det är bra tydliga diagram med vitt och grått. Men det här jag hittat vid något tillfälle att det är ett svart streck igenom på den mörkgrå bakgrunden. Och då är det lite svårt att då
förstå vad det är jag ska göra. Eller se att jag överhuvudtaget ska göra någonting. Men egentligen bara en sån liten detalj jag har hittat. Men som kan ju bli någon som sticker i plagget. Då kan ju plagget bli väldigt annorlunda. För att jag inte såg att det var ett svart streck på det här grå bakgrunden. Det känns som att jag hakar upp mig på det. Men jag tycker att det är viktiga sådana detaljer. För lägger jag ner ändå ganska mycket pengar på en bok. Så vill jag ju inte... Ja, men den är ju till för att jag ska kunna ta till mig det. Så jag tycker det är viktigt. Men många fina mönster. Mycket både fina bilder. Titta här på baksidan. Och många fina mönster. Sticka varmt och mönstrat av Erika Åberg. Då ska jag lägga allting som jag har visat där. En annan svensk författare som nog många har hört talas om, det är Maja Karlsson. Och hon har gett ut boken Sticka svenska mönster. Och den här är också lite som den här, vad heter den? Sticka mönster är. Mycket inspirationsbilder i början. Det här är typiskt Maja. På plaggen i olika attityder. Så att jag ser vad det är som finns, till exempel. Sen kommer ett mönsterbibliotek. Det gör inte alls det. Sen kommer beskrivningar på lite av de olika plaggen. Hitta något halvtrevligt att visa upp bara lite snabbt utan att jag då röjer för mycket. Lite av de mönstren. Och sen avslutningsvis så finns det ju då ett mönsterbibliotek med flera nordiska mönster som hon har samlat ihop. Och några av dem använder hon i mönstret, eller de olika mönstren som finns. Och några finns ju då bak i ett bibliotek då som man kan titta i och bli inspirerad av. Och kanske använda i något annat plagg man har. Och det finns också lite tips då för hur man ska tänka. Och sen avslutas det med en stickskola. När det just handlar om flerfärgstickning, kortvarv, minskningar, brodera med maskning, ja, göra knapphål. Och också avslutningsvis där, vilka garner har man använt? Det tycker jag är jättebra service till mig som ska göra den här. Också en jättebra del att jag har faktiskt ett möjlighet att skissa upp mitt eget mönster i boken. Och ett avslutande register så jag kan hitta någonting som jag söker. Så det här tycker jag är en väldigt trevlig bok. Det är bra tydliga diagram, bra bilder. Så ja, den här har många plus i kanten. Sticka nordiska mönster. En annan bok som jag visade också förra gången, det är den här. Islandstrick. Där vi har då en mängd olika islandströjor till både vuxna och barn. Och det är inte bara de klassiska islandströjorna. Utan det finns även vantar. Nu slår jag bara lite hejvilt. Titta. Det kom upp en fin tröja där. Som är gjord i isländsk garn. Ett liten halskrage. Så också en väldigt trevlig bok. Och jag har stickat lite ifrån den här. Också tydliga beskrivningar. Nu är ju den här på norska väl. Men det är ganska enkelt att förstå. Men tydliga diagram. Bra. Det är ju färglagda diagram. Inte med blandat streck och annat. Utan jag tänkte att jag ska hitta något tydligt. Det gör jag naturligtvis inte. Ja, men här har vi Aftor till exempel. Det är ju ett gratis mönster i vanliga fall. Så här har vi då
ett bra färglackdiagram så att jag kan läsa och förstå. Och här kan man också se att när det är en, ja, det blir svårt att se. Men där är också att om man då har till exempel att man ska minska i en ruta, man har ett minskningstecken. Då har de varit noga med att är det på en ljus bakgrund, då är det svart tecken. Och är det på en mörk bakgrund, då är liksom själva tecknet i vitt istället. Så att man då inte lurar läsaren i att försöka lista ut vad det är egentligen jag ska göra. Så den här är också en bok jag kan rekommendera som är en bra bok. Just bra konstruerad. Den har inget bokmärke, men i och med att man kan vika ut här så kan du då vika in där du är. Och förkortningarna är samlade längst bak. Då har vi den. En annan trevlig bok. Det är Ivar Asplunds Sticka flätor. En bra inbunden, rejäl bok. Jag tror att den saknar bokmärke för att jag har hittat att jag har skapat ett eget. Också en trevlig kombination mellan inspiration. Hitta något snyggt här. Med då fina närbilder där jag ser vad det är jag ska göra. Här har vi en klassiker. Och det här är ju en jättefin tröja. Så lite inspirationsbilder. Sen kommer en stickskola för egentligen hur man ska tänka på när man stickar flätor. Så lite tips på de bitarna. Ett överblick på olika typer av stickor. Och sen så kommer då massor av olika beskrivningar. Både till vuxna och barn. Här tycker jag är en jättefin tröja. Historia heter den. Och jag har för mig att det även då finns vilka garner man har använt. Det finns en garnerna i goken och symbolerna som har använts. Och jag har för mig att det någonstans så kommer det också, just det, här finns ju ett bibliotek med en mängd olika typer av flätor. Mönsterprover då kallas det för. Och jag tror att det även finns någonstans skrivet tips på olika, hur man ska resonera i val av garn. Hur det ska vara spunnet för att man då flätorna ska liksom, man ska se dem framstå på bästa sätt. Så det här är också en riktigt trevlig bok. Där man inte känner att jag måste läsa allting för att förstå. Utan jag kan bläddra i den, jag kan leta då inom förteckningen och liksom hitta de sakerna jag behöver. Men vill jag ha den som en bok där jag bläddrar från sida 1 till sista sidan så ger det också väldigt en tillfredsställelse. Så Sticka flätor av Ivar Asplund. Den kan jag rekommendera. Det jag stickat ifrån den här hittills, det är en mössa som heter Kedja, visar jag i mössavsnittet. Men jag har några tröjor, bland annat en tröja, vi ser om jag kan hitta den utan att det blir jättetråkigt att titta på mig som inte tittar på er. Den är ganska långt bak i boken har jag för mig. Ja. Den heter inte Koftans smide. Eller heter den där? Vi kan titta på Koftans smide. Nej, det var inte den. Ja. Vi kan titta på Koftans smide. Den är en väldigt fin. Men det fanns en tröja eller kofta som var just gjord med raglanärm, som inte var att man sydde ihop eller någonting. Så det finns flera olika sätt att konstruera i boken och det tycker jag om det.
För det är ju en svårighet när man köper en bok. Man vet ju inte riktigt vilken filosofi som författaren skriver sig till. Är det här någon som bara konstruerar monteringsfritt, eller seamless? Är det någon som då är sån av den skolan att man stickar bitar och sen syr ihop? Alltså, det är ju svårt att veta. Så man behöver ju nästan ha boken eller någon som har refererat boken för att förstå vad är det för typ av designerfilosofi som den här boken bygger på. Ja, och då har jag två böcker till att visa. Och det här är två böcker som bara har vantar. Och det kommer ju flera gånger. Och den första är ju också väldigt känd. Det är Maja Karlsson igen som heter 35 vantar. Och ja, det är 35 vantar som finns här i. Många jättefina mönster. Som vanligt med Maja Karlsson så är det mycket då inspirerande bilder. Det är mycket bilder generellt i boken. Också här. Lite närbilder. Så jag faktiskt ser vad det är jag gör. Det som jag kan tycka är svårt med den här boken, det är att de diagrammen som är ritade, de är handritade. Och det gör ju att, jag ska ta ett här nu, även om jag nu visar, men de är handritade, det gör att linjerna är inte helt spikraka, de blir lite krokiga. Och nu var just den kanske inte ett så jättebra exempel. För där var det en ganska stort diagram. Men här har vi den inte så avancerat, kan vi visa. När det blir sånt och kanske inte jättebra kontrast mellan alltihopa. Och det blir svårt att följa en rad. Då blir det lite svårt. Jag vill bara snabbt liksom visa det här. Det blir bara ett gytter. Så den, ja, där tycker jag det är lite synd. Det här förvirrar väldigt mycket. Det ställer rätt mycket krav på läsaren. Jag tror här, ska jag sticka den här vanten så hade jag nog varit tvungen att fotografera av diagrammet och sen som förstorat det i surfplattan då för att kunna följa det här på ett bra sätt. Eller kanske till och med rita om det i värsta fall. Så den kan jag bli lite, jag tycker det är lite synd att det är gjort på det sättet. För det är antingen att det är väldigt låg kontrast mellan färgerna och just att den här blir, det blir superplottrigt. Ja, annars är det en väldigt trevlig bok som just har de delarna som jag vill ha. Tips på hur man gör sticka flerfärgstickning, ökningar, lettisk fläta, hur man gör en tofs, massa bokstäver om man då vill skriva i sitt namn eller årtal. Ja. En jättetrevlig bok att hitta, antingen en vante som jag stickar rakt av eller att inspireras ifrån. Så det är mycket jobb som är lagt ner bakom det här. Och då tycker jag att det är lite tråkigt att just så som diagrammen är konstruerade. För mig drar det ner betyget. För det är en så pass väsentlig del av själva outputen av den här boken. Jag vet att hon gör nu en bok som heter 35 sockor. Så jag hoppas att de har konstruerat diagram och sånt på ett lite annorlunda sätt i den. Och sen har jag en fantastisk bok som jag köpte när jag var i Lettland för några år sedan. Som heter Mittens av Latvia. Och Lettland där är ju, det är ju känt för just vantar. Vantar är stort i Lettland. Och här finns allt ifrån, de har tagit, eller hon som är författaren till den,
hon har tagit och hittat på museer och annat. Hittat en massa vantar och sen då skapat ett mönster till dem. Och om man tittar här då så har vi då själva vanten, originalvanten, och sen har vi då mönstret eller diagrammet över den. Så det finns ju i slutet av boken så finns det ju en förklaring till, alltså ett principmönster för hur du gör en vante med hur du gör med tummen och sånt där. Så att det finns inte ett exklusivt beskrivning till varje av de här diagrammen, utan det är ju egentligen en diagramsamling i de här böckerna med då typiska mönster från alla regioner. Så det är ju mer och mer avancerade med alla möjliga delar till det här. Jättevackra. Det är ju inte gjort för den the faint-hearted. Det är ju gjort för att sticka med väldigt tunt garn och väldigt tunna stickor. Jag skulle tro att stickor 1-1,5 är det som rekommenderas i detta. För det är ju då det totala maskantalet för en vante ligger ju någonstans runt 100, om inte mer, på de här. Så det handlar om riktigt pillig och långsam stickning. Men otroligt häftiga. Och den här, det här är verkligen en inspirationsbok för mig. Ja, men, titta på de här. Mittens av Latvia. Jag har ännu inte skaffat mig så tunna stickor och så tunt garn för att sticka någon av de här. Men jag bläddrar i den ibland för att hitta någon mönsterbord och sånt som jag kan använda mig av. Ja, det var väl sista boken som jag tittade i. Så att det finns massor med böcker där ute. Det är alltid trevligt att ha lite grann i bokhyllan. Jag tror nog att ska man införskaffa sig en bok, om man bara ska skaffa mig en bok, så skulle det nog bli en bok som är mer åt instruktionsbokshållet. Som kanske just beskriver såna här detaljer med olika flätmönster, strukturmönster, flerfärgsmönster. Ja, den typen av, eller den där som Ulla Engqvist hade med detaljer som gör skillnad. Så en sån typ av bok, så tror jag att jag skulle vara tvungen att bara välja en bok. Sen finns det ju då alla de här fantastiska böcker med vackra mönster. Men de kan jag använda. Jag kan klara mig lika bra med ett nedladdat mönster när det gäller såna här. Och kanske ännu bättre många gånger, för då har jag möjlighet att ta med mig det på ett annat sätt och skriva ut och markera i och det. Vilket känns lite grann att i en bok så är det ju, jag vill ju inte kladda i den här för att skriva hur jag har gjort på en specifik socka i det här fallet. Ja, nu gick tiden ordentligt. Teet har nog blivit kallt, men jag fryser inte längre i vart fall. Ja, det var väl egentligen det med böcker. Då tänkte jag ge dagens tips. Och då går vi tillbaka lite grann till verkligheten, corona. Och det skulle ju ha varit många festivaler. Sy- och hantverksfestivalen i Malmö. Sy i väst heter det väl. Vi har Jarnfest, skulle ha varit i Stockholm här nu i april. Det finns säkert en hel del andra mässor och festivaler och träffar som var inplanerade här under våren, men som har ställts in eller som kanske kommer att ställas in. Och det drabbar ju de små företagarna, små producenterna som vi har här i Sverige, som då skulle ha varit på de här mässorna och ställt ut och förmodligen sålt
ganska mycket av sina produkter och garner. Och som nu inte har möjlighet att göra det. Och då har jag sett på Instagram att det är flera av dem som nu har sin egen virtuella, digitala webbgarnfestival. Jag har sett någon hashtag som är Corona Yarn Festival, och jag tror att jag har sett några till som jag inte kommer ihåg nu. Så mitt tips är ju att titta på vilka som skulle varit med på de här festivalerna. Gå in och följ dem på Instagram. För många nu kör egentligen sitt egna, alltså har sina festivalerbjudanden med olika paket eller paketlösningar, garnpaket med mönster, lite rabatter och annat. Och de har ju nu ganska fulla webbshoppar, vilka många kanske i vanliga fall inte har under den här perioden. Så det går ju att, även om man inte hade tänkt åka på festivalen, så kan man ju nu hitta ganska mycket fina saker till lite rabatterat pris. Och många har också nu infört, vad heter det, fri frakt. Bara för att då möjliggöra att så många som möjligt kan köpa deras produkter. Så även om vi nu, det här året verkar ju vara ett år där man då ska sticka från stashen, så är tiderna som vi befinner oss just nu kanske snarare att vi ska mata vår stash och på så vis då stödja de småföretagarna som finns, att de faktiskt finns kvar när vi väl har tagit oss ur den här coronakrisen. Så mata stashen. Det finns någon som har sagt att man kan inte bromsa sig ur en uppförsbacke. Och det är ju riktigt. Så nu måste vi ju trampa på ordentligt. Och jag har sett på Ravelry att många designers, de ger ut gratismönster. Till exempel som Nutritious gjorde här. Hade en egen liten knitalong. Men de har också andra som har då flera av sina mönster som de då gör till gratismönster. Maja Karlsson har mönster faktiskt ur sin bok 35 vantar. Jag tror det heter, det är en halvvante som heter Fröken Finemang. En rosarutig halvvante. Den såg jag sist i vart fall, att den var gjort som ett gratismönster som alla kan ladda ner. Men det finns också många andra designers som har ganska kraftiga rabatter just nu. Så alla drar sitt strå till stacken så gott man kan. Ja, ska vi avsluta med ett sug? Och även om jag stickar på min Felix pullover just nu, så har jag ju ett sug att lägga upp sockor. Och jag har tittat i 52 Weeks of Socks och hittat två mönster som jag är ganska sugen på. Och vi har ett som heter, här ser vi, i Linnea, mönster nummer 12, och det passar ju bra för att det är vecka 12 just nu, det tänkte jag inte ens på. Den är jag sugen på, och jag hade markerat en till, där, den syns lite dåligt, där, och den heter, vad heter den? Lumme, vecka 14. Som såg lite trevliga ut. Och jag har ju införskaffat en del garn. Jag har ett nystat garn sedan tidigare i den här färgen. Jag har inte varit så sugen på den här. Men de här olika lila nyanserna tillsammans med lite rostfläckar är jag lite sugen på att ha till några sockar. Så att göra någonting ur den här boken är jag sugen på. Sen har jag också sett, jag är ju med i den The Handmade Sock Society av Helen Stewart, som är ju en slags prenumeration på 6 stycken sockmönster som kommer en gång i månaden. Och den 24 mars ska det komma då nästa mönster. Och hon har släppt en litet sneak peek på vilka garner som hon kommer använda. Och
hennes val såg åtminstone ganska likt det här. Med den här färgen på, skulle jag gissa, tå och häl. Och den här färgen på sockan. Så det skulle kanske kunna vara någonting som jag redan nu nystar upp för att använda till det mönstret som kommer ut där med The Handmaid's Sock Society. Eller så hittar jag något mönster i boken på de här. För jag är sugen på att sticka just det här garnet. Mosockgarnet. Men först så ska jag sticka klart min Felix-tröja. Ja, det blev ett drygt en timme idag också. Och jag hoppas att ni har kunnat släppa corona under den här tiden. Och haft det lite skönt, återhämtat, stickat en massa. Jag ska försöka återkomma nästa vecka igen. Nu ska jag ta och redigera ihop det här avsnittet. Ladda upp det, käka lite och sätta mig och sticka på min Felix. Så kom ihåg. Det går inte att bromsa sig ur en uppförsbacke. Vi måste alla hjälpa till att trampa så gott vi kan. Så kommer vi att ta oss upp på toppen. Där kommer det förhoppningsvis att vara riktigt vackert och skönt. Så, tack för idag och på återseende.